Framme vid gränsstationen. Se hur det ska gå. Så det tog ju mindre än en halvtimme att klara av alla formaliteter. Gränsen mellan Zimbabwe och Botswana. Norra Botswana vid Kasane. Nu ska jag köra in i Kasane och se, klockan är 11:15 och dags för kaffe. Det här är bilen som jag har hyrt. Det är en Land Rover 110